så ljuvlig dag, perfekt för en parkpromenad. Det måste vara fullt med barn i parken så här dags. Vilken tur att jag tog med min algebra. God dag på dig, Jörgen. Ja, jag tänkte att det skulle passa henne väl. Hon är ju trots allt en snäll flicka innerst inne. Hon behöver bara återanpassa sig till samhället. Jag tror inte mina pannor. Ja, hon kan börja redan i eftermiddag, så vi får lägga på ett kol så vi hittar henne. Let's go. Nej men hej, när man pratar om smurfen. Åh, du din förbaskade usling. Otrogen mot Usaka och mitt på blanka söndagen. Det är faktiskt Guds dag. För Guds skull, Jörgen, om du nu är tvungen att rasta puden så kom till mig i så fall. Jag kan ta upp någon billig hortant. Ha lite klasskänsla för helvete. Det syns ju på mils avstånd att hon handlar på Lidl. Gör du? Ja, ibland. Okej, för Usakas skull så ska jag hålla tyst om det här. Förutsätt att ni ger mig 500 000. Vad pratar du om, Pammy? Det här är ju fröken Botej, känner du inte igen henne? Din övervakare. Jag har precis övertalat henne om att du är labil nog och klarar dig på samhällstjänst istället för fängelse. Oh. Kuk också. Känns som om allting är upp och ner. Jag känner att jag inte orkar mer. För någonstans i fantasin finns en annan i mitt liv. Varje gång jag ser dig exploderar det någonting inom mig. Med vilken av det ler om mig så kapitulerar jag. Varje gång jag attraheras då vill jag bara vara med dig. Ingenting jag kan hantera, jag vill ha mer. Två drag dit. Sådär ja, du kan koppla på batteriet igen, Pammy. Det här är ju jätteroligt. Jag känner mig som en hjärnrunken patient. Hej. Stängde du inte av batteriet, Pammy? Jag kunde faktiskt ha fått en stöt. Är det någon där? What fresh hell is this? Varför håller Pammy på att meka med en gammal bil för? Det är inte bara en bil, det är det mest avancerade bilmärket som finns på marknaden att meka med. En Toyota. Det är bara en sak som är säker när Pammy är i bilverkstaden. Somebody's gonna die. Okej, brudar, let's be smart for once and get the hell out of here fort som fan innan vi blir indragna i what the hell is going on here. Okej, allihopa, stay quiet och följ efter mig. Jag tror inte hon har sett oss än, so we just might make it. Nej men hej flickor, står ni där och däckar? Oh, tjena darling! Oh no, they found me! Om det är bekantat till dig Pammy så träffar jag gärna dem. Det kan vara till din fördel om de berättar hur bra du har anpassat dig till samhället. Nope, jag har aldrig sett dem förut i hela mitt liv. Det ringer absolut inga klockor. Wait, what? Bilmekaniker istället för fängelse? Vilket jävla pucko som kom på den idén. Anyway, jag och Clemmin är gamla brony-kompisar. Så när jag fick reda på att det var hon som var Pammys övervakare så tänkte jag att en lämplig samhällstjänst för Pammy kunde vara att hjälpa Clemmin och meka här med sin gamla mässa i garaget. Bronies before honies. Aha, men Pammy vet väl ingenting om bilar, eller? Åh, jo då, när jag var liten flicka var jag helt galen i såna där små träbilar, du vet. Jag brukade köra dem över gammelmorfars rygg hela tiden och han älskade det. Jag minns hur han brukade säga, Pammy, du bist ein förskräckliche bösetös. Åh, vi hade något speciellt. Vi gör alla små misstag här i livet, även Pammy. Vi upprepar, låt barnet gå och släpp ner ditt vapen. Jag har sagt att jag kommer ut när vi har vattenmysat klart! Det betyder inte att vi inte förtjänar en andra chans. Oh, typiskt snabelbärare. Det är det här jag menar med small dick energy. Efter att min man dog så lovade jag mig själv att laga den där bilen. Det betyder väldigt mycket för mig. Ja, det är en jävla nice deal för mig faktiskt. Jag behöver bara hänga här ett tag och meka lite tills tanten här inser att den där gamla skräpvolvon inte kommer rulla igen. Ja, det är inte riktigt så enkelt är jag rädd, Pammy. Enda sättet att få den här udda dealen att gå i lås var att jag lovade hovrätten att du kommer fixa bilen inom en vecka. Annars blir det fängelse ändå.
Ah, praise the Lord. Åh, jag visste att det var något lurt med det här. Jag visste att jag skulle ha tackat ja till den där samhällstjänsten som HR-konsult på Lindex. Okej, Pammy, back to work. Ja, det var fan i mig på tiden. Jag har inte en sekund att slösa. Hela min framtid hänger på den här skitfården. Du, om vi jobbar på riktigt bra så kan vi sluta lite tidigare sen idag. Åh, ja. Åh, förlåt mig, Pammy. Tro mig, jag lider också. Jag önskar att jag kunde berätta allt för dig. Jag önskar att vi kunde gå tillbaka till en simplare tid. När du bara var Pammy och jag bara var Lunis. Vi var Pammy-nis. Men jag är tvingad att jobba för de onda. Hur ont det än gör. Jag saknar dig. Vad har du gjort av den där efterhängsna katten idag då? Well, låt oss bara säga att min brylling Vikram i Ukraina kommer få ett väldigt illaluktande paket om 6-8 veckor. Oh, inte ens expressbud? Nej, du är galen. Frakten var illa nog bara som standardleverans. Oh. Du vet hur ringer i gänget tycker om mig. Well, we all hate her. Död och hot, Pammy! Är det uppfattat? Ni ska hitta den här blåhåriga smurfkärringen och strangle her to death! När du säger strypa henne, menar du titta in i fetischspegeln? Ja, fågelröv, det är precis det jag menar! Swedish motherfucker, do you speak it? Okej, så hitta kvinnan i kepsen och kolla hennes fetischspegel, uppfattat. Nej, inte kvinnan i kepsen, hon! Okej, blått hår! Precis, inte hon med blått hår, utan den andra. Nej, inte den andra, den andra! Wait, I'm confused, så hon med keps eller den utan? Utan! Du behöver inte höja rösten, vi är inte helt dumma i huvudet. Okej, ni kan överlåta det här uppdraget till mig. Jag ska hitta kvinnan i kepsen. Inte kvinnan i kepsen! Du tar åt dig ett uppdrag frivilligt? Äntligen har mer än jag som är dedikerad. Titta noga på den här bilden. Vad ser man när man tittar på den här kvinnan? Mm? Att hon handlar på Lidl? Ja, det är ju uppenbart. Men kollar man lite närmare så ser man att hon är en änka. Oh, so? Om hon är en änka så betyder det att det finns ett arv. Så om jag låtsas vara hennes makes bästis så kommer hon nog att ge mig en del av arvet. Och då har jag pengar. So that's what it is. Vad ska du med pengar till då? Jag ska inte handla något speciellt just nu. Men det är väldigt bra att ha pengar. För då kan jag handla. Om jag vill. Åh, Edmin. Den bilen ska jag laga. Skulle du? Kvinnor kan väl inte laga bilar? Speciellt inte såna här känsliga Subarus. Vad har mitt kön med saken att göra om jag får fråga? Clemmin, du vet att jag älskar dig. Men ni kvinnor, ni har inte den tekniska intelligensen bara. Och du vet att jag älskar dig, Edmin. Trots att du är en hårig gris. Okej, okay. Vet du vad? Om du lyckas att laga den här Saben så ska jag äta upp min overall och bli feminist. Vad tror du om det? Och om du inte lyckas, anal only oktober resten av vårt marriage. Ew, Edmin. Men okej då. Jag sa okej då, men aldrig livet att jag ställer upp på det. Well, nu är han ju död, so it doesn't really matter anyway. Men det är principen. Jaha, tack så fan då, Jörgen, för världens jävla pissdeal! Det lät som en så himla bra idé när jag kom på det. Men du sa ju faktiskt att du var expert på att laga såna där gamla Nissan. Och alla vet ju vid det här laget att 95% av allt som kommer ur min mun är ren smörja. Har du redan glömt bort Henry? Okej, men allvarligt nu. Ingen skulle bli lyckligare än mig att se Pammy bakom lås och bom för gott. Förlåt? Men let's face it, det kommer bara vara en tidsfråga innan hon bryter sig ut från fängelset och går full beast mode. Det är säkrast för alla om vi håller uppsikt över Pammy istället för att myndigheterna gör det. Tack för ert stöd, tjejer. Men ni behöver inte oroa er. Jag har inga planer på att ruttna bort i någon fängelsehåla för ett brott jag oskyldigt blivit anklagad för. Jag har en Pammy-plan. Det låter inte bra. Så, jag tar bort den här då. Va? Men det där är växellådan. Jaha, ja, ja, den får väl vara kvar då. Hur är det, Clemmin? Är du okej? Jag känner mig lite yr. Den där ölen du gav mig. Mm-hmm. Det var lättöl, va? Ja, men visst. Vad är det som händer? See you in hell, bitch.
för helvete, Pammy. Vad skulle det här vara bra för nu då? Förgifta stackars Clemin Bouteille. Nej men fy, jag skulle väl aldrig. Döda din övervakare kommer inte göra så att du slipper fängelse, ditt pucko. Jag visste att jag skulle ta dubbeldos. Det är okej, damer. Uh-huh. Jag har en Jürgen-plan. Great, för din förra var ju så bra. Tack gode gud att jag överlevde. Tänk om jag hade dött innan jag lagat min citroen. Huvudpejve. Nej men en sjukhusclown, så rart. Mm? Jag vet du har blödande magsår så jag ska gå rakt på sak. Mitt namn är Mr. Burdas och jag var din mans bästaste vän. Så naturligtvis tänker jag att jag borde ta del lite av hans... Hur kände du min man? Ah, vi var bästa vänner på gymnasiet, förstår du. Men min man gick inte på gymnasiet. Sa jag gymnasiet? Jag menar högstadiet. Men min man var hemskolad. Ja, men just det. Jag förväxlar honom med någon annan, vet du. Vi var arbetskamrater. Men min man var ju arbetslös. Vi träffades på gymmet. Men min man gick aldrig till gymmet. Jo, det gjorde han visst. Han kanske gjorde saker i sitt liv som han inte berättade för dig. Mm. Vilket gym? Friskis och Svettis. Det är i innerstan eller det är i marinan? Det är i innerstan. Men de har ju inte öppnat än. Varför hade du med det som alternativ? Det var väl det i marinan då? Vad tränar han för muskler? Benen. Men min man hade ju träben. Armarna. Men min man hade ju träarmar. Men för perkele, var du gift med Pinocchio eller? Mot dig! Vad händer här? Toppen. Mini Marta Hari. Nej, fröken Botej, du ser helt förskräcklig ut. Här, jag tog med lite blommor som kanske distraherar folk från ditt fula face. Tänk att du skulle gå och bli förgiftad här mitt på dagen. Jag vet att blödande magsår kan vara förjävligt, men om det är någon tröst så har Pammy gjort det med alla oss minst en gång. Wait, Pammy förgiftade mig? Ja, varför tror du att du ligger på sjukan? Jag trodde det var det vanliga, att ölen var övergäst igen. Nope, det var Pammy. Det är verkligen inte okej vad du har fått stå ut med, fröken Botej. I am so sorry för detta och för Pontiacen. Har något hänt med min Tesla? Vi förklarade att det kommer inte hjälpa hennes case att döda dig. Så då kom Jürgen med förslaget om man skulle förstöra bilen så att den absolut inte går att laga så att Pammy får en annan chans. Men då vinner ju Edmin vårt vad över mina blödande magsår. Hoppas du gillar att gasa, Mr. Birdass. Den drar vi ut. Nu kommer dörren. Jävla väskan är ukopplad. Det är fler än Pammy som borde sitta inspärrade här. Hörru, nu får du skärpa dig. Bara för att din man har kollat så behöver du inte springa runt och arrestera varenda jävel i den här stan. I mean really, skulle det inte vara skönt att bara slippa bilfanskapet? Bara vara fri. Den drar vi ur. Det låter ju underbart. Ursäkta mig. Arvet, tack. Du, det är mitt arv. Min make var en odräglig grisbjörn. Edmin har en bästis. Den var bra, Mr. Birdass. You make me laugh. Hela vägen till banken. Kläm min Bouteille. En livslevande legend. Vad gör du? Hej, kom tillbaka med min legend. Nåväl, det kanske inte blir något arv. Men medan jag ändå är här så kan jag passa på att slutföra uppdraget och mörda kvinnan i kepsen. Fågelröv! Vart? Här! Den där honan är faktiskt min övervakare! Miss Clemin Bouteille, enka och lidelhandlare! Hur vågar du försöka mörda en oskyldig kvinna för din egen vinnings skull? Sånt där unkigt beteende kommer man inte undan med i Pammyland! Fy skäms på dig! Jag trodde det var du som förgiftade hennes öl tidigare i eftermiddags. Du kan inte manipulera mig med dina lögner, fågelröv! Mitt psyke är hårt som ett ägg! Kom och möt mig man mot man, eller är du för feg? Vadå man mot man? På vilket sätt är tre mot en man mot man? Jag tror han har sett oss. Jag sa ju att mörkeroveroller never works. Okej, my bad. Anyway, var försiktig allihopa. Jag har hört ett rykte om att det finns någon galen trapetskvinna som härjar här i marinan. En vad? Oh nej! Vad? Där är hon! Jumalan, i den här stan är ju värre än Helsinki på finska pinnarmässan. Finska pinnar! This can't be good. Well, this is random. By the way, vad är det som håller uppe de här repen? Inte för att det spelar någon roll, men it's kind of weird hur de bara hänger ner från himlen. Clippy time! Clippy time? Oj!
Wow, Pammy, du gjorde något bra! Vad ska det där betyda? Åh, helvete, hon kommer tillbaks! Gunga, Subba! Hon är hög! Kämpa! Jag kommer ha väg! Hur mycket väg är det egentligen? Jag väljer att svara på den. Min holiday wait är kvar. Ja, men fint, tvättar du aldrig sosorna, eller? Wow, först Pammy och nu Jörgen. Det här är verkligen småfolkets dag. Tack älskling, dina ord värmer ända in i själen. All right, vad är nästa steg? Hur tar vi oss ner? I did not think this through. Jörgen, du är så värdelös. Sådan dotter, sådan mor ser jag. Nej men fy. Wow, jag kan se vårt hus härifrån. Slipp mig där! Mörkelmössan, du tar dig till taket på marknadsgränden och inväntar min signal. Seleucus, du skapar en division genom att attackera med din onödiga dödens plinkplockattack i sydvästläge. Under tiden så tar Selemu och jag oss till markplan och bryter oss in i makrillförrådet på Västbrogatan. Där borde vi kunna hitta ett nät på 50x12 kvadratmeter. Sen tar vi oss till femte våningen och gillrar en nätfälla. Och precis 4 minuter och 46 sekunder så hoppar Seleucus ner mot marken. Den förvirrade trapetskvinnan kommer då följa efter. Och på min vissling så kommer Mörkelmössan från nordläge och attackerar, medan jag och Selemu stänger ut nätet och fångar henne. All right, klara? Färdiga? Jag har en annan plan. Vi drar. Bra plan, Jörgen. Har du tänkt starta någon gång, eller? Nu jävlar, Edmund Bootay. Kära Gud, jag vet att jag inte har varit Guds bästa barn. Men snälla, skicka mig inte tillbaka till den där hålan. Jag lovar att ändra på mig. Jag ska sluta ljuga, sluta prata skit om alla jag känner. Och jag ska aldrig gå i närheten av någon under 8 igen. Jag kommer upp. Ha? Länge lever Audin. Jag vann. Freedom, baby! Det är kärlek! Håll dig nära! I'm sorry, Pammy. Jag vet att du gjorde ditt bästa. Men det verkar tyvärr som det blir fängelse för dig i alla fall. Jaså? Guess again, bitch. Vad gör du, Pammy? Vad var det jag sa? It's your turn to scream, asshole.